säger så. Jag släppte den här låten, det var ganska många år sedan faktiskt, och då var det en biskop som heter Caroline Krook som tyckte att den var osmaklig och kränkande. Så då känner man att man har kommit en bit i det här, eller? Är du med Per, eller ska vi ta den lilla rackan? Ja, ni vet att jag är grov i käften, så det är därför ni är här också, eller? Vi behöver inte hålla igen med någon skit i kameran, eller? Det är dessutom sista kvällen för personalen här, sen är det jullov så de får andas ut lite också. Så töm bara din själv bara. Gick in i båsen och satt till mig mitt emot västen. Var det förlåt jag har syndat. Jag spelar musik i ett band. Ja, det är så svårt att skilja på rätt och fel ibland. Var ju din, vill man inte din. Avbrett prästen och sa att han var nog själv inte Guds bästa barn. Berättelse i den här, den är inte överst på Spotify-listorna, men den är lite trevlig. Den handlar om en kille som vi får kalla honom Dan. Eftersom den är lite otrevlig så, men han heter ju Dan också. Så. Den går så här, lägg dig på rygg, Dan. Ja, ska vi köra lite sådana goa grejer nu då? Jag håller på disk och dansar silent. Träffar en dam, hon går, vill jag vår. En dam är på dag.
taxi till Downs Hotel. Hon mot mig i läge och lite speciell. Hon tog på mandot med en smäll. Pressa upp dal mot en väg och viskade. Lägga er på rydda och rydda. Ska du få känna på någonting gott. Lägga er och blunda. Blunda. Och blunda de hunda. Lägga er på rydda. Vi ska bli maktighet och vi har som jag säger. För att ge mig de grejer. Full av förväntan, lauren sig kladdask. Väntar sig sensationen och smask. Men de känner inget, absolut ingenting. Yeah.